Jag heter Simon Olsson, jag är 28 år och jag spelar rullstolsbasket. Baskethall. Simon, kort mörkt hår och skägg, svart linne, svarta träningsbyxor, rullstol. Kör över planen, passar de andra i laget. Jag började spela basket 2018, så jag har bara spelat i lite mer än 2 år. Efter att jag skadade mig sökte jag titta på Malmö Open. Och då träffade jag dåvarande utvecklingslagstränaren som frågade mig om jag ville prova på. Sen träffade jag henne några fler gånger efter det, så hon fick tjata ett tag innan jag kom och testade. Jag provade en gång och sen var jag fast. Jag kommer ihåg första träningen jag gjorde och det var ganska nervöst. Man kände ingen, det var första gången man testade på sporten. Men det blev jättebra. Basketen betyder jättemycket för mig, för jag har alltid spelat en lagsport i hela mitt liv. Allt från fotboll till innebandy, handboll. De senaste åren har jag sysslat med tävlat i fitness, men sen jag skadade mig så har jag fått komma till basketen. Så det har betytt jättemycket. Gemenskapen i laget är jättebra. Man blir som en familj, för alla har någon sorts av funktionsnedsättning. Så man tar väl hand om varandra. Alla är ödmjuka, hjälper varandra på alla sätt, på och utanför planen. Så det är jättebra gemenskap. Vill man bara ha kul så kan man träna en dag i veckan, så räcker det gott och väl. För alla som bara vill komma och röra sig och ha kul. Sitter ni där hemma och är osäkra på om ni vill testa, så säger jag bara go for it. Ni kommer ha skitkul, det kommer vara nervöst i början. Ni kommer vara rädda, man finns alltid folk som hjälper er. Han slår ett kraftigt slag ut med armen, lyfter rullstolen med den andra, ställer den på kanten av ett hjul, skrattar. Parami i vita bokstäver, av Parasport Sverige, blå bakgrund, gula prickar.